Tisdagen den 30 maj 2017 promenerade Kaj Linna ut i friheten och möttes av sin syster efter 13 år i fängelse för rånmordet i Karlamark. Idag kom beskedet att han får rekordbeloppet 18 miljoner i skadestånd. Min huvudman Kaj, han har tagit i hand på det här. Och det innebär ju att han är, ja, han accepterat det. Punkt slut. Justitiekansler Anna Skarhed bekräftar att det finns ett förslag till en överenskommelse på 18 miljoner, men att den formellt sett inte är helt klar än. Det har nu gått 14 år sedan två bröder överfölls och misshandlades på sin gård i Karlamark utanför Piteå. En av bröderna dog. Kaj Linna dömdes för mordet efter att ha blivit utpekad av åklagarens huvudvittne och dömdes trots att det inte fanns någon teknisk bevisning som band honom till mordplatsen. 12 år senare, i december 2016, beviljade Högsta domstolen resningsansökan efter att det framkommit nya uppgifter om att huvudvittnet inte ens befunnit sig i närheten av gården. Kaj Linna hade begärt mellan 20 och 25 miljoner i skadestånd, men enligt advokaten antog han budet på 18 miljoner, delvis för att slippa en längre process. Är han nöjd? Ja, i den meningen att han har tagit i hand på det. Sen hur nöjd han är, det kan jag inte uttala mig om, men lagt kort ligger.